Här finns det en otrolig potential. Jag skulle säga att det är lite av en oslipad diamant. Det ligger ju otroligt vackert nära staden och har en mångfacetterad och rik industrihistoria. Och den utvecklingen fortsätter och det är där vi tar vid nu. Ja, det här är ett jätteprojekt verkligen. Så att, till en början måste man ju ta reda på förutsättningarna. Både marknadsmässiga förutsättningar, vilka bor där, vad tycker de är bra, vad kan man utveckla. Så att det är en rad studier, både olika marknadssegment som man behöver titta på och tekniska förstudier förstås. Vi kommer bygga på den befintliga markparkeringen som idag är inhägnad alldeles nära tunnelbanespåren. Där kommer vi bygga och sen ovanpå tunnelbanespåren, så vi kommer däcka över tunnelbanan precis som det gjort norr om stationen, så att det kommer fortsätta vara en inomhustunnelbana så att säga. Och sen ovanpå överdäckningen så uppför vi kontor, byggnader för kontor, hotell, mötesplatser. Inte minst utveckla det vi har som utmärker Liljeholmen väldigt väl, och det är ju klustret med vård och hälsa. Det tror jag ligger väldigt rätt i tiden och väldigt välbesökt. Miljöerna i Liljeholmen kommer fortsättningsvis att bli ännu mer gröna och gröna inslag uppe på taken, och det kommer bli en mycket bättre koppling och bättre tillgänglighet mellan parken och torget och de olika boendemiljöerna uppe på Nybohovsbacken. Utvecklingen inom mat och dryck har ju varit jättestark i Sverige och i Stockholm, och är ju en av anledningarna till att många träffas och så på platser som Liljeholmen. Men här tror jag att det finns en jättepotential att utveckla det mot själva torget, och att det blir ett riktigt mysigt restaurangtorg där man kan ha AV eller träffas på en fika. När man ska ta sig an projekt av den här storleken eller digniteten, så är det en rad efterfrågefaktorer som vi behöver studera. Dels vad som finns på platsen, men inte minst se vad händer i omvärlden. Vad är det för trender och hur kan det påverka det vi tänker oss etablera eller bygga på den här platsen. Så det handlar om studier för både bostäder och för kontor och för coworking. Hur ska vi få den här platsen levande? Vilka ingredienser behövs? Fokusgrupperna har varit väldigt givande. Där har vi förstått att det här är en plats som de som bor och verkar i området, de tycker om platsen och är stolta över den. Men det finns så mycket mer potential.